det är Rimsen och välkomna tillbaka till en ny video. Idag ska vi köra lite Robocraft här. Jag tänkte att jag har byggt en fin robot här. Fin robot här. Så. Nu ska vi ha vapen. Jädra vad mycket vapen det är här på nu. Så ska vi ha thrusters. Jaha, jag kan bara ha 2 thrusters. Sen har jag slut på DPU-utrymme. Men, eller DPU, CPU, eller vad det nu heter. Åh fy. Petade jag i gurkan. Okej, den här är grym. Det ser ut som Kalanka. Jädrar. Det var på fan. Men åh, nice. Aj, aj, aj. Okej. Oh my fucking freaky god. Seriöst? Nej, det är inte ett hus, ett slott till och med. Shit, den här kommer ta tid att rensa sönder. Aha. Okej. Aj, aj, aj. Okej. Wow, det var inget trevligt ljud. Okej, single player battle, victory, killstreak. Okej. Jaha, CPU heter det. Ja, då vet vi. Men, jaha. Det blir inte så mycket. Det var hur som helst. Tack för att du kollade. Tack för att du tittade. Glöm inte att gilla, prenumerera, kommentera. Annars säger jag tack för mig, ha det bra och hej då. Va? Да.